som ska slå sig bor i meter med sig kallet ner sig i. Jens Oskarsson som kom följa här, de ska krampa i första metaren. Jens Oskarsson tar ett helt länge bak. Vi ska följa Jens då genom singeln. Nu kunnar vår seven som heter Kare kommer. Där Jens Oskarsson har klart. Men just du Jens Oskarsson, och du, nu är det lite svensk beredning hos mig, ser du att jag dansar det? Ja, ser du på forloftet, eller? Nei, det er ikke noe så mye dansing på deg i dag, hvis det er noe selvfølgelig, men skal du ha forloftet, Gunnar. Ja, men det ligger bak i rota Kjøniksen på en annen plass, men det er langt, langt bak, Jens Oskarsson. Jeg står på forloftet,
Martin från den varmaste skidvärld som är mycket, mycket god. Hej, Spöte Lindrud, det är kämtarna på Hamar. Jag Lindgren, det är det bästa skölden. Det är många fin drag, det är Daniel Rikos direkt. Där Daniel Rikos och tar ner, men så kommer Ola Stocka. Ola Stocka upp på sidan där. Och så är Lindrud, men sitter i ingen med där också. Det är Ola Stocka i det. Då Christer Josen har också in. Gammal mannen från 53 som har rättat till här kan göra något. Ja, man pleier ikke å si at på endre var, på endre rettere enn andre var, skal vi ikke ha ordet der. Jeg tror Ola greier det nå, men han blir attackert hele veien nå. Ja, vi har også det ikke avgjort. Ola har fortsatt igjen og går i attraktivt og ligger ut. Thank you.
tekniken lite fel där nere för att sätta man bråttom och komma ut lite på någon fel väg utanför. Ja, det är så det kan kopplas till länge bak där, den där gronsen som är på den viker. Ja.